Ja, välkommen till säsongens första studio, La Manga. Daniel Wilund, jag och Stefan Kappers säger välkommen till BG Sverigenäs. Ingen närmare presentation nödvändig, eller hur? Tackar, tackar. Ja, första halvlek var väldigt bra. Och framförallt så vill jag säga att Lasse Johansson såg väldigt, väldigt pigg ut. Han har inte varit skadad under vintern här, utan verkar vara riktigt, riktigt tänd. Och tror han ser fram emot säsongen. Just det med Lasse Johansson är intressant, för att när det blev klart att Lasse skulle spela istället för Henrik Rydström, så var det många supportrar som rynkade på näsan åt detta. Tyckte att Nanne borde satsa ungt och fräscht, kanske Israelsson eller... Det var, jag gav ju hans träningskläder till han igår. Mm. Fick ner från Sverige. Mm. Hur kom de ner? Jo. Men, med oss. Ja, vi kan ge BG lite för det också. För att det var ju faktiskt han som bara utväskade bilen och gav det till Lasse. Alltså just hans press, alltså hans löpningar nu mot Vålerenga var fantastiskt. Vi såg lite av det även i Borås, borta mot Älvsborg, när han tog Teddy Lushis i en löpduell. Mm. Ja, bara, den har jag faktiskt hört om. Det var stort alltså. Så att han verkar vara lite lättare och... Jag tror att han är revanschugen. Men att ta Teddy Lukic i en löp, det här kan inte vara någon större. Det gör nog jag faktiskt, men visst ändå. Jag menar, Lasse är ju inte känd för att vara den snabbaste på bollen. Nej, men alltså, titta ikväll här nu, om man är med. Vi har fått lagutställningen. Den består av Zlatan i mål, Sorin höger, Tobbe, Jocke. Sorin. Tobbe, Jocke i mitten, Micke Eklund till vänster. Sen har vi samma mittfält. Precis, som mot Vålerengen, och byter mellan David och Sacramento. Sacramento går in istället för David. Ja. Så ser det ut, så det är Zlatan i mål och Sacke. Synd lite där med David, för han var också bra. Ja, han har varit väldigt bra de här sista matcherna, även i Sverige. Ja, han har blivit starkare, känns det som. Alltså. Han har blivit grym, alltså, just det här med att hålla i bollen. Så taget blir att ta emot, men det blir väl förmodligen lite annat spel idag med Sacramento, som är nog förmodligen djupledslöpare än bollmottagare på det sättet. Frågan är hur man väljer att spela rent formationsmässigt när Sacramento ersätter David L. Mm. Vad tror ni? Jag tror alltså att det inte blir det här lyftet riktigt kanske upp på David. Nej, precis. Man kanske kommer att spela sig framåt. Spela sig fram på ett annat sätt, ja. 2-1 speglar inte matchen, vad vi har förstått. Ingesten har ju alltså tre riktigt, riktigt klara chanser. Som han borde ju gjort ett par mål på det. Mm. I alla fall två. Han har ju dels så här öppna målet när han lägger den i ribban och sen när han drar tre stycken och tätt utanför. Så vi ska göra ett par. Alltså, nu är man ju rörd, men alltså 5-6-1 hade inte varit några konstigheter. Så överlägsna var Kalmar FF. Ska vi våga oss på något tips där inför? Ja, de är bra i Tromsö, har jag förstått då, på olika rapporter. Men lite bekymrad över att Elm inte är med. Alltså. För han har visat på åt Älvsborg och... mot Vålerenga här att han har stor betydelse just nu för laget. Men samtidigt, visst ska det bli intressant att se Sacramento. Jag är ju väldigt nyfiken på den andra brassen, Sobra Lens. Mm. Han är med på bänken idag, om jag har förstått saken rätt. Men jag vet, det känns inte som han är aktuell för att spelas in i någon start. Men han har ju sagt lite grann att han ska leverera 2009. Ja, men det känns lite konstigt att han säger på det viset. Mm. Så är det ju alltså. Okej, han är försiktig. Förra året var det ju några brassar som kanske inte höll porrutklass, om man säger så. Så att han är lite försiktig där. Men vid 17 borde han få lite spelstid nu. Så vi det måste han. Det är ändå en spelare de har betalt för att betala lön för. Jag menar ju själv att han måste visa upp sig, så att säga. På, från, även alltså i matchsekvens och så vidare. Så att, Hörde vi något tips? Fick vi något tips? Nej, det kommer här, men jag tänkte bara just med Cesar här då, om han kanske försvinner här till sommaren, som många tror då. Nej, men jag tror att det blir 2-2 idag. Mm. Det blir nog snabbt lite djupt i spel, man vill alltid vinna, så 2-1. 2-1, och så är jag 2-0 till Kalmar, Ingelsten och Cesar, målskyttar. Jag glömde mina målskyttar, för jag är... ganska säker på att Ingesten gör rätt idag. Mm. Det måste lossna. Mm. Han gjorde ju i sig mot Älvsborg. Och Viktor Elm målar också. Mm. Sen är det så här att Tobbe Karlsson avgör på straffa.
Ja, vi får väl avrunda så från Studio La Manga och tacka Begge Svedinäs för att du tog dig tid att komma ner till oss.